Hej! Hjärtligt välkomna till Matpanelen. Det är jag som är Olle. Och med mig idag har jag Gustav Malm. Välkommen. Idag ska vi testa lite balinesisk candy som jag har hittat på diverse affärer runt om i Balinesen. Till att börja med, kan jag få ett glas vin? Tack lady. Först och främst, på kartan har vi, vadå? Oh! De legendariska Vegetable Biscuits. Vad tror vi om de här, Gustav Malm? Jag tror att det kommer vara hemskt. Nissin, är inte det ett känt företag? Inte de som gör snabbnudlarna? Tomatkex och Åh jävlar! De ser inte ut som jag hoppades på. vad vill du hoppas på? Jag trodde de skulle se ut typ så här. Är det olika smak då? Undrar jag mest. Det här är alltså Vegetable Biscuits. Och i dem så finns det Vegetables. Ja. Vegetables innehåller den här. Och så är det bild på massa olika frukt och grönt. Vi tar den och smakar. Mild doft av grönt. Det luktar verkligen chips. Ja, Smaka som en riktigt tråkig kaka bara. Ovärd. Men det luktar verkligen grillchips. Okej, doften och utseendet är bättre än själva smaken, kan vi konstatera. De luktar grillchips. Jag tror det kostade typ 2 svenska kronor för hela paketet. Och det var typ 30 kakor i den. Så jag tror att det var värt det, skulle jag säga. Om man vill bjuda sina kompisar på trista kex. Nästa. Vad har vi att erbjuda? En grön toast utan kant. Oklart vad som är på den. För 4500 rupier. 3 svenska kronor. För den här lilla gröna toasten som vi nu ska smaka på. Oj, halva var eller? What the fuck? Det ser ut som det där som är innehållet i semlor. Ja, ungefär. Det luktar precis som vinet i kyrkan. Visst luktar det vinet i kyrkan? Jag vet inte, jag var inte där. Ta en tugga på hela. Det var inte äckligt i alla fall. Det var verkligen inte gott, tänkte jag säga. Det smakar som... vad är det för gegge? Som äta tvättsvamp. Det ser ut som en tvättsvamp. Smaken i mitten är typ som smutset i tvättsvampen. Vad ska vi säga? På 1 till 10, många stjärnor får den här toasten. 2. Den här toasten får lätt 2. So far så är jag inte alls imponerad av det Indonesien har att erbjuda. Gustav, håll den nära. Det här är väldigt oklart vad det är för någonting. Vi kan inte läsa vad det står. Vi skulle kunna använda Google Translate, men vi tar bort det roligare av det hela. Vi ska gissa ingredienserna, kan vi göra. En challenge. Ser det ut ungefär som så här majschips Ja, vad man smakar söker täckta i sweet and sour sås. Det ser ut som att det skulle kunna smaka jättegott. Vet vad jag? Vad doftar det? Känner du en osande doft? Alltså det luktar bara kex. Och det luktar verkligen kex. Den ser ut precis som något man skulle kunna köpa på så här naturgodis på Sveriges butik. Ja, Sveriges butik. Smakar som jag trodde, exakt. Smakar som ett luktigt kex med alltså det är inte alls imponerande på något sätt. Smakar sött kex. Och med en eftersmak av styrka typ. Ja, inte äckligt. Nej. Den här får av mig 4 av 10 toasters. Jag kan ju göra 5 för det. 5 toast? Detta kom definitivt efteråt, kan vi konstatera från och med här. Senhetta. Tack, rekvisita. Kasta hit den. Varsågod, Gustav Malm. Det här är verkligen obehagligt. Ja, Det här ser äckligt. ut som små geléshots. Det står Inaco och så är det top brand for kids. Ja. Om man är ett kid så gillar man alltså det här. Det finns just det. Lyx. Vi tar en hel. Jag kommer vilja prova en grön utan tvekan. Ja, jag provar en lila då. Jag tog en grön i hopp om äpple och jag fick en mango. Jag tog en lila i hopp om vindruvor, men det är oklart vad det är. Här är ananas. Här är för fan jordgubb. Jesper, inget att stoppa ännu i programmet. Skål på dig. Det här är det svåraste jag någonsin gjort i hela världshistorien. Okej. Oj, det är bokstavligt talat gelé. Nej! Är det så som dallrar när man tuggar? Den är... Gustav, kan du göra en sån här liksom? Kläm på den som går ut. Ni ska se det jag visar. Det är för övrigt någon form av liten geggbit i min gegga. Ja, det är typ en liten aloe vera-bit ser det ut som. Vad kul vi ska ha. Det är så spännande. Ska vi ta oss en test eller? Hur ska det gå? Fick i hela. Konsistensen är vidrig. Jag kommer aldrig kunna svälja det här någonsin. Gud. Fy fan vad äckligt. Det är som att tugga på plastmatta. Det känns som något som skulle kunna vara inuti ett djur typ. För smaken var äckligt, det var ju rent konsistensen som var vidrig.
Det här smakar blask och gelé, äckel. Usch, jag är jättemissnöjd. Men jag förväntar mig inget bättre så jag är inte besviken. Nu fortsätter vi. Aktivglaset. Det omtalade Ice Cream Mallow Filled Blueberry. Filled Blueberry. Kul. Ska vi ta som test eller? Ja. Det ser ut som att det är känns som en så här surpulver ovanpå den. Toppen känns som sockerbiten för En sån här godis sockerbit. Exakt. Fast med pulver på. Ska vi ta som en liten test? Den övre biten var inte god. Jag tycker inte det var gott. Det låter som att vi är väldigt negativa, men det är vi inte. Utan det var bara inte gott. Det var däremot en blåbärssmak som var trevlig. Ja. I glassen. I typ 2 sekunder. Ja, och sen var det bara kartong. Det var som vilken generic dålig godisbit som helst. Om vi skulle hitta på en dålig godisbit så kan man hitta på den här, helt enkelt. Struten smakar precis... Har ni någonsin varit på godisbutiken och köpt sån här tefat med surpulver i? Precis så smakar det. Ja, tefatet. Det var det jag menade. En papper. Det är precis så man prövar på kyrkan. Där är sylten. Varför giggar ni upp? Va? Den skulle vara blå på papper. Nu är det nästa godis. Det här är alltså en grön boll. Det ser ut som snabbnudlar. Det ser ut som snabbnudlar ihoprullade till en boll och torra sådana. Ska vi ta en test helt enkelt? Vi tar en test. Ja. Oj! Nu har jag öppnat på fel sida. Det enda jag har gjort är att ta bort plasten. Gustav Malm. Ja, det luktar som typ snabbnudlar. Kycklingnudelsmak. Det finns ju de som gillar snabbnudlar torra. Vet inte du det? Ja. Det är skuldas. Ska vi ta oss en liten shake eller? Det smakar precis som det vi trodde att det skulle göra. Det smakar snabbnudlar. Sen kom det lite sjögrässmak i slutet. Kände du det nu? Nej. Inte alls trist. Jag hade fel. Kan man kalla det för snacks? Det vet jag inte. Poäng. 6 av 10. För det är nästan nudlar. Om nudlar är 10 av 10. Ja, så exakt. får det här 5 av 10. Här har vi något som ser ut som rödbetschips. Men det är det inte. Det är sötpotatischips. Men de är väldigt röda. Ja, det var kul om den exploderar. Sötpotatisdoften är väldigt fenomenal. Ja. Jag tar en liten snack. Det luktar lite sockervadd. Tycker jag. Jag har inte sockervadd på 100 år. Jag kan ju inte sockervadd så bra, för jag är inte så bra på det. Men det luktar som att gå förbi ett sockervaddstånd på tivolit. Har du ätit innan? Färdiga. Nej! Har du verkligen härlig sötpotatissmak? Det var verkligen en fräsch chip. Jag tyckte definitivt att den var god. 8 av 10. Ja, den är för 8 av 10, för det var väldigt fräsch. Inte så salt nödvändigtvis som man tycker att chips ska vara, men det var verkligen som ett fint snack. Det var ungefär som ett torrt sötpotatis pommes frites. Och det tycker jag är väldigt gott. Så sätta på. Ja. Gröna popcorn, inte jättekonstigt, för jag får med att färgade popcorn är ganska vanligt nu i Sverige, men jag vet inte. Frågan är om det är någon smak på dem. Alltså det är det jag misstänkte när det var grönt. Vi gissar innan vi öppnar. Food flavor. Ja! Konstigt. Det är alltså popcorn med matsmak. Det ser ut som en mikropopcornpåse. Oj! Oj, det doftar sött. Jag gillar inte popcorn som är söta. Nej, fan. Vad trött jag blir. Jag blir verkligen butter. Jag ville ha någon salt popcorn. Inte någon trist grön popcorn. Det finns bara en sak att göra. Ta en hel näve. Ja, det här är det annars för popcorn som popcorn inte har sett. Ja. Bärs. Det ser ut som popcorn med någon form av påklistrat sockerlag. Ja, det doftar som att jag inte vill äta upp det. Klara färdiga skor. Det är bokstavligt talat popcorn som är godis. Det var inte gott. En form av sockerröra i munnen. Man har ätit upp alla popcorn som var bara socker från smaken kvar. Och det är fortfarande kvar, kan jag meddela till er alla som undrar. Jag har socker i min mun. Det påminner lite om kalasbuffar. Det smakar precis Alldeles som jag vet hur trodde. hemskt det smakar i så Jag fall. var besviken innan, jag är besviken redan nu också. Nej, men jag äter pandan. Vad är det för något? Indonesisk gräs. Va? Vad fan? Det där var inte en smak av gräs, det där var smak av socker. Testa det där, det var fan trist. Vi är lite mer än halvvägs in i programmet och Gustav, jag är hungrigare än någonsin. Alva, vad tror man skickar i nästa typ? Här har vi vad som kallas för en sponge crunch. Ja, det är en sponge crunch. Sponge crunch är två ord som är rakt Sponge motsatser crunch. av varandra, känns det som. Sponge crunch. Ja, Det är som att säga någonting och sen något helt annat och hävda att det är samma sak. De här popcornen för övrigt, på skala från 1 till 10 så skulle jag definitivt ge dem en stark 2. jag ger dem en svag 3 för mig. Party size. Är du redo?
Svampkakor. Oj! Det ser ut som tvätt... Det ser exakt ut som de som ligger i pissoarer för att göra doften. Eller hur? Pissoarer. Nej, pissoarkaka. Pissoarkaka. Ni vet kanske inte hur en pissoarkaka ser ut. Den luktar som en dålig jordgubbsmilkshake. Jag tror att det här kan vara gott. Jag Det fortfarande kan fattar verkligen inte. det, trots allt. Ska vi ta en liten taste? Ja. Du smakar flingor och det var verkligen inte alls kul att äta på. Det var ingen crunch alls. Alltså det var typ så här, det var hårt. Eftersmaken är hemsk. Det var hårt, men det var inte knaprigt hårt utan det var så här mjöligt hårt. Det är som en vegetable biscuit. Mjölpotatis. Den här känner jag ingen glädje av. Och jag vill fortsätta spelet innan jag blir trött på livet. 2 av 10 glädje från den här. 2 av 10 glädje. Relativt bra för att vara sponge crunch. Så var det helt acceptabel smak. Okej, så det här är vaktelägg, tror jag. Det är i alla fall små ägg som ser ut som vaktelägg. Jag käkade här när jag var liten och tyckte det var skitgott. Jag har nu kokat de här efter ett recept jag fann på internet. Och jag är jätteosäker på om de är färdigkokade eller inte. Vi får se. Det är Den är jättemjuk. det är- Det är inget skal alls egentligen. Det, är typ, Man kan säkert äta dem i skal, det kanske man kan. det går typ inte att se skalet på sidan. Det ser verkligen finkokt ut. Bra kämpat om du björkul med kokningen. Tack. Gud vilket gulligt ägg. Det är verkligen ett gulligt ägg. Man måste trots allt jämföra med ett vanligt ägg. Som då är Ska vi börja med att ta ett utan salt och sen ta ett med salt? Eller ska vi bara ta ett med salt för första början och hoppas att vi älskar livet? För sig, det är så jävla litet så det är bara att köra. Ja, vi börjar med det då. Klara färdiga skål. Skål. Smakar som ägg. Smakar exakt som ägg. Men det var typ krämigt på något vis. Det smakar nice. Jag vill ha till direkt. Ja. Hopp! Tappar den. Plocka upp den. Typ lakritsfisk. Det här kan bli väldigt saltat väldigt fort. Ja, det är väldigt stor öppning på saltkvarnen. Hur går det Gustav? Sådär. Jag kan inte bara doppa den. Det här saltet duger för mig faktiskt. Ska vi ta som test igen? Saltet förbättrar verkligen smaken på ägget. Ja, ägg är verkligen fenomenalt när man äter salt. Var det här precis det vi hade? Åh nej! Är det sant? De är mögliga. Ska vi ta dem då? Ta hit någon och kolla. Vi hade för övrigt, vi hade köpt frukt också. Jag vill inte öppna den inte i alla fall. Vi köpte nämligen frukt också på den här. De här är smak- definitivt challenge. mögliga. Jag röstar nej. Vita cirklar på sig. Släng det. Ut. Ja. När som helst kommer kameran att stänga av sig så därför kommer vi göra det här avslutet väldigt kvickt och snabbt och väldigt fort. Och därför Tack för att du kollade. Tack för att ni kollar. Mängden folk. Så ska vi säga tack och adjö för den här gången. Vi vet inte när nästa blir, men det kanske också blir någon form av kul balinesisk godistest. Men det var allt från Matpanelen med Olle B och hans kompis Gustav Malm. Adjö. Adjö. Nu kan vi fortsätta.